Hallå, jag heter Johan Falk. Det här är del 2 av videor som handlar om exponenter och potenser. Jag brukar mest bara säga exponenter. Du kan få säga exponenter eller potenser som du vill. I den här avsnittet så tänkte jag visa en regel för att multiplicera två exponenter. Eller två potenser. Är nog bättre att kalla det. Två potenser med varandra. Om vi har samma bas och två exponenter som vi multiplicerar med varandra. A upphöjt med 4 här till exempel gånger A upphöjt med 2. Så blir det A upphöjt med 4 plus 2. Här ska vi se. Vi kan börja med att skriva obs. Samma bas. Vi måste ha samma bas på de här. Annars funkar inte alls. Om vi testar det här. Om vi har 10 upphöjt med 3. Gånger 10 upphöjt med 2 kan vi säga. Så betyder det att vi har vad då? 10 upphöjt med 3. Det är 10 gånger 10. Gånger 10. Gånger 10. Nej, 10 gånger 10 gånger 10. Förlåt, jag kan inte räkna. 3 stycken 10 och multiplicerade efter varandra. Och sen ska vi ta det gånger 10 upphöjt med 2. Alltså 10 gånger 10. Och då får vi här då 5 stycken 10 tillsammans. 3 från den första, 2 från den andra. Och då känns det ganska enkelt eller ganska uppenbart att det här blir 10 upphöjt med 5. För det är det som 10 upphöjt med 5 betyder. Att vi har 5 stycken 10 som vi multiplicerar tillsammans. Och igen, med siffror så är det ganska ofta man bara skriver ut det här till tal och ser vad det blir. Här skulle man kunna se 10 upphöjt med 3 det blir 1000. 10 upphöjt med 2 det är 100. Multiplicerar vi dem så blir det 100 000. Men hade vi haft här x istället. X upphöjt med 9. Oops, 9. Det ser ut som att det står q där. Det var inte meningen. 9 gånger x upphöjt med 17. På det här viset. Då kan vi inte sätta in tal och räkna ut vad det blir. Och få ett svar på det viset. Och vi skulle kunna, om vi känner för det, skriva ut x gånger x gånger x gånger x. Men det kommer ta jättemycket plats och vi blir trötta på vägen. Så istället kan vi använda den här regeln. Om vi har samma bas, obs, samma bas. Och vi multiplicerar två potenser. Så betyder det att vi kan lägga ihop exponent. Så vi får x, gånger, x upphöjt med 9 plus 17. Och varför det kan man fråga sig? Jo, om vi skulle skriva ut det får vi 9 stycken x först som vi multiplicerar med varandra. Och sen ska vi multiplicera det med 17 stycken x till. Så då kommer vi få en radda med först 9x och sen 17 till här borta långt utanför skärmen. Ja, då blir det 9 plus 17 x i rad. Och det betyder ju samma sak som x upphöjt med 9 plus 17 var det när det blir 26 va? Så blir x upphöjt med 26. Där. Vi kan få se något exempel till här som kan vara fiffigt att veta. Ibland så är det inte bara exponenter vi har bredvid varandra. Utan vi har kanske 3x2 gånger 2x3. Det var ju lite lurig. Då har vi 2 och 3 här. Och vi kan fråga oss vad det här blir. Vi ska först fråga oss, går det att multiplicera ihop det här med några enkla regler? Och det gör det. Det här kommer ge oss då. Nu tänker jag skriva ut det. X, oops, nu. Först har vi 3 gånger x gånger x. Det är den första. 3x kvadrat. Gånger sen. 2 gånger x gånger x gånger x. Och med multiplikation så kan vi byta ordning på de här hur vi vill. Så vi kan flytta den här tvåan fram hit. Om vi känner för det. Då har vi 3 gånger 2. Och sen x, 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 x. 5 stycken x. Så det här blir 3 gånger 2, det blir 6. Och 5 stycken x multiplicerar mellan. Så blir x upphöjt med 5. Okej, så det här fungerar alldeles utmärkt att multiplicera ihop. Vi tar de här koefficienterna, heter de här fina talen framför, eller faktorer kanske vi vill kalla dem också. Men koefficienter är det vanliga namnet inom matematiken. De multiplicerar med varandra och vi multiplicerar potenserna här med varandra.
Vi tar en sista grej här. Om vi skulle ha 9 x upphöjt med 4 gånger 2x. Kan man fundera över vad det blir. Och då ska vi multiplicera ihop allting. Och då vet vi kan ta de här koefficienterna för sig. 9 gånger 2, det blir 18. Kanske ska jag skriva ut det. 9 gånger 2 gånger x4 gånger x. Och det här blir då 18 till att börja med. 9 gånger 2. Och sen har vi x4 gånger x. Och då kan vi fundera över vad det här är för någonting. Och då kan man lite grann få för sig att det står x upphöjt med 0 här. För det finns ingenting här uppe. Men det är inte alls sant. X upphöjt med 0 är någonting annat. Det här är faktiskt samma sak som x upphöjt med 1. Om det inte står någon exponent här. För att det betyder att vi har x multiplicerat en gång här. Och vi har precis ett x. Hade varit x upphöjt med 0 hade vi haft inget x alls. Då kan man fråga sig vad det betyder. Det kommer vi till senare. Men det här blir då x upphöjt med 5. Och det är ganska rimligt. För vi har här 4x vi multiplicerar med varandra. Och här har vi faktiskt ett x till som vi multiplicerar in. Så här är ett x. Så 4 plus 1 blir 5. Och det är det. Så multiplicerar man potenser med varandra. Kom ihåg att det måste vara samma bas. Annars blir det knasigt. Och det var det. Ses i nästa video.